Hejsan! Hej! Hello! Vilka är ni? Alltså Divo såklart, stylistlärare här med mamma igen. Och så har jag tagit med mig internationella makeupartisten Olivia Pope. Vad är syftet med dagens besök, Divo? Vi ska köpa massa beauty blenders för det är så billigt här. Ja, vad ska du köpa idag? Jag köper kokosolja. Ja? Ja. Ser du hårschampo där? De säljer frisörschampo för noll och ingenting. Jag vill kokosolja här. Kokosolja? Det här är kokosolja. Kokosolja? Ja. Nej, det är shampoo. Nej, jag tror det är solskydd. Kokosolja. Perfekt. Ni förstår inte, det här är världens bästa kastanjevatten. Det här gör en så snygg. Kokosolja. Men alltså kastanjevatten, det är så här, det gör en brun, fast ingen ser att man har makeup. Alltså, om ni tittar på mig, ser det ut som att jag är makeup. Nej, och jag ser ut som Beyoncé liksom. Om jag inte skulle ha det här så skulle jag se ut som Michael Jackson. Kokosolja. Så att nu måste vi köpa det här och lära eleverna hur man använder det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Rena paradiset där. Nej, men alltså vi är inga shopaholics liksom. Vi överdriver inte. Vi handlar lite lagom och så kommer vi tillbaka oftare istället. De här pennorna, Olivia. De pennorna måste de ha. Korrigeringspennorna. 17, 18, 19, 20. Är du galen? Vad gör du med den? Men måste alla färger... Oj, nu räknar vi inte. Räknar du? Så plockar jag upp svarta. Mamma får låg blodsocker så vi var tvungna att öppna en Snickers i affären. Men vi betalade den sen. Vi ska inte stjäla någonting, eller hur mamma? Grejen är att vi fick tappa blodsockret. Alltså vi behövde det här, eller hur mamma? Ja. Vi var väl värda lite choklad. Men säg ingenting till Olivia. För att vi tränar jättehårt så hon kommer bli sur på mig. 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Okej, ta dem. 24, 25, 26, 27, 28. Kokosolja, var ligger det? Ja, nu ska vi gå till kokosolja. Kom mamma, nu drar vi till kokosolja. Nu ska vi se, här mamma. Här har du, här. Men vem ska du ha den till? Vem ska du ha det till? Jag lämnar på maten. Och äta med smörgås ibland. Ja, men det räcker med en, va? Men jag kan en till Lina och en till Revi, en till Riva, en till Kosha. Du ska köpa en till alla? Ja, och en den till, till dig. Okej, jag köper en till mig också. Och en Olivia. Va? Olivia också. Okej, en till Olivia, men det räcker. Och den också. Men vem skulle ha den till? Jag ska ju hitta något. Okej. Okej, men det räcker. Vi kan inte ha... Två till, det går. Nej, jag orkar inte. Och här ser bästa, det räcker mina mamma. Du är snål. Nej, jag är inte... Okej, men ta två till då. Nu är vi på sportbaren, mamma. Nu måste vi hitta en parkeringsplats. Och sen ska du få gå in och välja vad du vill i hela caféet. Här plats. Jättebra. Ska du ta den dit då? Ja. Okej, vi sätter oss här. Hämta en te. Ska jag hämta en te till dig? Ja, hämta en. Okej. Jag må hon leva. Jag må hon leva ute. Det är hundrade år. Har du fixat tårta till mamma? Ja! Olivia har fixat överraskningskalas till dig. Ja, för det är choklad. Men jag vill vatten, jag vill inte te. Vad är det? Olivia, ett äpple för dig. Vad snäll. Jag också vill äpple. Va? Divo, äta den. Ja. Det är jättemycket. Hämta sked, sked. Men vet du, vi kan ge det till honom här. Hej, vill du ha en liten chokladbit? Ja, det var ju verkligen en stor succé.